Den här lektionen ska vi prata om hur man förenklar algebraiska uttryck och hur man formulerar uttryck och formler. Förra lektionen gick vi igenom vad ett algebraiskt uttryck är och att den innehåller minst en variabel. Om vi har uttrycket 5x plus 12 så är det här ett algebraiskt uttryck med variabeln x. 12 kallar man för en konstant för den förändras aldrig. Oavsett vilket värde vi har på x så kommer 12 alltid att vara 12. Nu ska vi titta på lite hur man förenklar algebraiska uttryck. Om vi tittar här på exempel 2020a så har vi 3a plus 7a plus 10a. Och då så lägger vi ihop siffrorna framför a:na. Så 7 plus 3 plus 10, det är 20, så totalt får vi 20a. Och alla de här är alltså av samma sort. Så att vi lägger alltså helt enkelt ihop antalet A. I nästa exempel, då har vi både x-termer, alltså 3x, 2x, men vi har även siffror, alltså konstanter, minus 7,5 och plus 10. Då gör man så här att det som innehåller x, tar vi alltså och ställer bredvid varandra så att vi har 3x minus 2x. Det som är konstant, som inte innehåller x, tar vi för sig, alltså 10 minus 7,5. Och här är det viktigt att komma ihåg att det minus tecknet tillhör 7,5. Så när man flyttar om så är det uttryck så måste man alltid tänka på det att minus 7,5, minus tecknet får inte försvinna ifrån 7,5. Då ser vi att vi har 3x minus 2x, det är alltså 1x som man bara skriver x. Sen har vi 10 minus 7,5, det är 2,5. Så det här uttrycket förenklat blir alltså x plus 2,5. Vi kan ju ha flera variabler också. I det här exemplet så har vi både x och y som variabler. Och då har vi 75x plus 90y plus 90x plus 110y. Då tar vi x för sig. 75x plus 90x. Sen har vi 90y plus 110y. Så vi lägger ihop x för sig. 75 plus 90 är 165, så vi har totalt 165x. 90y plus 110y, det blir 200y. Sen är det så här att när vi har parenteser, så har vi regler beroende på vad som står framför parentesen, vilket tecken vi har, om vi har plus eller minus. Och har vi plus framför en parentes, då har parentesen ingen funktion. Vi kan helt enkelt ta bort parentesen. Står det däremot minus framför en parentes, då måste vi byta tecken på alla termer inuti parentesen. Och det är alltså hela parentesens innehåll. Om vi tittar på exemplet under här, då har vi 5x plus parentes 7x minus 4x. Här kan vi helt enkelt bara lyfta bort parentesen för vi har plus framför parentesen. Då har plustecknet ingen funktion. Så då får vi 5x plus 7x minus 4x som är 8x. För att 5 plus 7 är 12 minus 4 är 8. I nästa exempel, då får vi faktiskt fram ett svar. Vi får fram så att säga ett siffervärde. Ja, alltså 8x det är också ett svar, men det är inget tal, det är inget värde. Men det får vi på i nästa exempel. För då ska vi förenkla uttrycket och beräkna därefter värdet för x lika med 2. Och då så har vi uttrycket parentes 8 plus x minus, sen har vi en parentes 7 plus 3x. I den första parentesen här, ja, då har vi ju, det står ingenting framför den och då är det alltid positivt, alltid plus. Så den här parentesen kan vi helt enkelt bara lyfta bort. I nästa, då har vi minus framför parentesen och då måste vi komma ihåg att allting som finns inuti parentesen ska vi byta tecken på. Så 7 måste vi byta tecken på och få minus 7. 3x måste vi byta tecken på och få minus 3x. Så nu har vi alltså fått 8 plus x minus 7 minus 3x. 8 minus 7, det är de siffror vi har, de tar vi tillsammans. X minus 3x tar vi också tillsammans. Så att 8 minus 7 är 1,
x minus 3x, det är minus 2. Men sen skulle vi veta, vad har det här uttrycket för värde då x är lika med 2? Då sätter vi in, då ersätter vi x med 2. Då får vi 1 minus 2 gånger 2. Och man ska ju alltid ta multiplikation först. Så vi räknar ut 2 gånger 2 som är 4. Och sen så tar vi 1 minus 4 som är minus 3. Sen så har vi då multiplikation mellan ett tal och en parentes. Och det här kallas för den distributiva lagen. Den säger alltså hur man ska beräkna det här uttrycket. Och man kan göra en liten geometrisk härledning genom att se det här 5 gånger x plus 11 kan man se som arean på en rektangel med sidorna 5 och den andra sidan x plus 11. Då ritar man upp den här rektangeln då. Så basen är x plus 11, höjden är 5. Den här har ju arean 5 gånger x plus 11, för det är ju sida gånger sida. Men vi kan också dela upp den här, så vi skriver den som 5, en rektangel med sidan 5 och sidan x, och en annan rektangel som har sidorna 5 och 11. Så då beräknar vi sammanlagd arean. Vi tar den första delen, 5 gånger x plus 5 gånger 11, som var den andra delen. Och då får vi 5x plus 55. Så då ser vi alltså att om vi har 5 och ska multiplicera med parentesen x plus 11, så får vi resultatet 5x plus 55. Vi ska alltså multiplicera femman med allting inuti parentesen, både med x och med 11. Så att multiplicerar vi ett tal med parentes ska talet multipliceras med båda termerna i parentesen. Och det här kan vi algebraiskt skriva som att om vi har ett tal A gånger parentesen som innehåller B plus C, så får vi A gånger B plus A gånger C. Nu ska vi titta på ett litet exempel, och då har vi ett uttryck som ser ut 2 gånger x minus 5 plus 3 gånger x plus 4. Då börjar vi med den första, 2 gånger x minus 5. Då multiplicerar vi 2 med både x och 5. Sen tittar vi på 3 gånger x plus 4. Då ska 3 multipliceras med x, men även med 4. Så vi får 3x plus 3 gånger 4. Nu så kan vi räkna ut det här och sen förenkla. 2 gånger x har vi, 2 gånger 5, det är 10. Så vi får 2x minus 10. 3 gånger 4, det är 12. Och nu har vi fått uttrycket 2x minus 10 plus 3x plus 12. X för sig, x-termerna för sig, 2x plus 3x, 5x. Och sen minus 10 plus 12, då blir det alltså 2. I nästa exempel då har vi x gånger parentesen med innehållet x plus 4. Då ska vi ta x gånger x först, för att vi har x inuti parentesen. Men vi måste även ta x gånger 4 här. Så att då får vi uttrycket x gånger x plus 4 gånger x. Nu är det ju så här att x gånger x är x i kvadrat. Det tittar vi på i kapitel 1. Och så det blir alltså x kvadrat plus 4x. Nu ska vi ta ett exempel på hur man ställer upp uttryck. Det har vi ett UF-företag som säljer julkorgar med delikatesser. De säljer korgarna för 150 kronor och omkostnaderna, alltså det som det kostar för att tillverka korgarna, är 9000. Vi ska skriva en formel för sambandet mellan resultatet Y, som kan vara vinst eller förlust. De kan tjäna pengar på det eller förlora pengar på det. Och antalet sålda korgar X. Om eleverna skulle sälja en korg och få, för då intäkten 150, så skulle de få 150 gånger 1. Skulle de sälja x korgar och ha samma pris på korgarna, så skulle de få intäkten 150 gånger x. Men de hade omkostnader på 9000, så att vinsten blir alltså 150 gånger x, det som de får om de säljer x korgar, minus 9000 som det kostar för dem att tillverka korgarna.
Så det här avslutar alltså lektionen med att förenkla uttryck och form.